Loris Karius kom till Liverpool som en lovande målvakt med en stor framtid framför sig. Han hade plockats in av Klopp och trots ett par skakiga stunder var han en del av det Liverpool-laget som tog sig till Champions League-finalen 2018. En kväll som skulle visa sig bli hemsk för Karius. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, till my head full of those people doubt, yeah. Gave two goals away, you can't give two goals away in the European Cup final. Proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. Loris Karius sågs tidigt som en väldigt lovande målvakt och plockades tidigt upp av Stuttgart där han klev upp genom ungdomslagen och blev uttagen i bland annat Tysklands U16-landslag. Och det var just i det landslaget som han blev scoutad av Manchester City och 2009 värvades han av klubben. It was a good experience for me being very young, training every day with the best players in Europe, so it was a great experience, helped me grow up, become an adult fast. Men A-lagsdebuten skulle inte komma i England utan i sitt hemland Tyskland. But then I decided to move on because I wanted to play myself, not just sit on the bench saying I'm at a really big club but I don't play, so. Då han gick på lån till Mainz B-lag och där imponerade han och Mainz köpte loss honom i januari 2012. Det dröjde nästan ett år innan han fick chansen i A-laget och han i december 2012 fick ställa sig mellan stolparna i sin första Bundesliga-match och blev därmed den yngsta målvakten någonsin för klubben. Säsongen efter hade han gjort målvaktsposten till sin egen och blev snabbt en viktig spelare för Mainz och det skulle bli totalt tre starka säsonger innan intresset utifrån blev för stort. In future I want to play Champions League. Jürgen Klopp, som tidigare varit tränare för Mainz, hade följt Karius utveckling. Loris Karius, German goalkeeper. Actually was number 3 goalkeeper in the rankings last year in Germany. He played in my former club. Så i maj 2016 presenterades den då 22-årige Loris Karius för Liverpool. Han kostade drygt 55 miljoner kronor och skulle utmana den osäkra Simon Mignolet om platsen i startelvan. Under hans första säsong fick han vänta på sin chans, men när Mignolet hade stått för en rad svaga insatser gick Klopp ut och bekräftade att Karius skulle vara första valet. Det höll knappt 2 månader innan han hade spelat sig ur elvan igen efter bland annat ett stort misstag mot Bournemouth. Säsongen 17-18 var hans andra i Liverpool och trots att han fick dela på minuterna i Premier League med Mignolet var Karius mer eller mindre given i Champions League. Det var även under denna säsongens Europaspel som den stora brytpunkten för Karius skulle komma. Han hade tillsammans med Liverpool tagit sig till Champions League-finalen i Kiev våren 2018 och skulle få chansen att vinna sin första trofé i karriären. Men allt var inte en dans på rosor utan det fanns frågetecken kring hans nivå och några tveksamma ingripande i matcherna mot Manchester City och Roma kanske satt i bakhuvudet när han klev ut på Olympiastadion den 26 maj. Efter en återhållsam första halvlek som mest kantats av skadorna på Mohamed Salah och Dani Carvajal var det dags för den andra halvleken, den som skulle bli avgörande. Det dröjde bara 6 minuter innan Karim Benzema hade gjort 1-0 till Real Madrid. Det kom från ingenstans. En långboll som Karius lätt kunde plocka in och det var bara för tyskarna att rulla ut bollen, men Benzema, som hade fortsatt sin löpning, kunde kliva fram och bryta Karius utkast till Matip. Ett mål som jag vågar säga chockade alla. Först var det en osäkerhet om det skulle godkännas eller ej. Och man kunde se förvirringen bland flera spelare som hade missat situationen. I think obviously the first one I'm not really sure what happened. I didn't know if it was allowed or if he sort of stopped with his hand, the blocker from coming out his hand. Men eftersom Karius redan hade släppt bollen när Benzema stack fram foten var målet godkänt. Man hade knappt hämtat sig innan Sadio Mané hade kvitterat. En kvittering som bara skulle hålla ett kort tag innan den nyss inbytte Gareth Bale skulle stå för det kanske snyggaste målet i en Champions League-final någonsin. När han efter ett inlägg från Marcelo cykelsparkar in bollen i krysset. Matchen stod sedan och vägde till den 83:e matchminuten då Gareth Bale skulle klippa till från långt utifrån på högerkanten. Ett skott som går rakt på Karius som han bara ska ta ner och greppa. Men inget skulle funka för tysken denna kväll och han styrde in den med egen bur. Matchen var slut och drömmen var krossad. Karius hade gjort bort sig på den största scenen och tårögd gick han ut för att be om ursäkt till den stora Liverpool-klacken. Yeah, what can I say? I think Loris knows it. Yeah, everybody knows it. That's it. It's a shame in a game like this and after a season like this. I really feel for him. Fantastic boy. Yeah.
Dagarna därefter skulle handla om det hot han fick mot sig efter matchen, men även om smällen han har fått av Sergio Ramos bara minuter innan det första misstaget. En smäll som hade gett honom en hjärnskakning. Och ett uttalande från kliniken som hade undersökt honom sa de så här: efter noggrann granskning av matchbilder och en detaljrik berättelse, inklusive hans egen upplevelse av händelsen under tiden samt efteråt, fysisk undersökning och objektiv metrik, har vi kommit fram till att Mr. Karius ådrog sig en hjärnskakning under matchen den 26 maj 2018. Vid tiden på vår utvärdering påvisade Mr. Karius symptom och tecken som tydde på visuella rubbningar, något som troligtvis uppkom vid händelsen. Ytterligare funktionsrubbningar förekom. Det kan således vara möjligt att detta påverkat hans prestation. Sommaren skulle sen handla om hans framtid, och det hade redan innan under våren ryktats om att Liverpool ville värva den brasilianska målvakt som det ställts mot i semifinalen, Alisson Becker då, som tillhörde Roma. Alisson Becker blev klar, och med Alisson in så var det nu en målvakt för mycket, och planen var att göra sig av med Simon Mignolet, men hans övergång strulade då han inte kom överens med något kontrakt med de intresserade klubbarna. Så istället fick Loris Karius flytta på sig. Det blev ett 2-årslån till den turkiska giganten Besiktas. He's really looking forward to it, so that's good. It's good for him. It's I really think Loris is a fantastic goalkeeper in the best, in a very good goalkeeper age. Now they have a really good goalkeeper, and I'm really happy for him, and he was very happy about that opportunity as well. Väl i Turkiet cementerade han sig mellan stolparna igen och fick även spela matcher i Europa League. Till en början hyllades han för hans insats, och det såg lite som han hade återupplivat sig. Men smekmånaden skulle till slut vara över, och han stod för några mindre bra insatser mot bland annat till exempel Malmö FF. Det var tydligt att Champions League-finalen hade satt djupa spår i honom, och det hjälpte inte honom att allt han gjorde var under ett förstoringsglas. Och det räckte med att han missade någon räddning på en träning för att gå viralt av helt fel anledningar. Another story always knew after each mistake. Mistakes will happen. I don't like it, he doesn't like it, but it will happen, and so let's carry on and let's make the best of all these situations to learn of it. Hans andra år skulle handla mer om saker som hände utanför plan. Han blev anklagad för att han brydde sig mer om utelivet i Istanbul än sina insatser på plan, och Besiktas slutade betala hans lön. Efter ett par månader av strul, som ryktades egentligen handla om att Besiktas ville bråka bort Karius för att slippa betala en klumpsumma när lånet var över, och om det var så fick det som det ville. För i maj 2020 avbröt han sitt lån då i förtid, efter att Besiktas var skyldig honom över 4 miljoner kronor i icke-betalade löner. Men hans framtid i Liverpool var över, och gick på lån igen, denna gången tillbaka till hemlandet Tyskland och Union Berlin. Han ansågs gå in som första målvakt, men han anlände sent i september, och då hade den andra målvaktsvärvningen, Andreas Luffe, redan hunnit spelat och imponerat. Union Berlin hade en fin säsong och slutade sjua, men för Loris Karius blev det endast 5 framträdande för Berlinklubben. När Loris Karius återvände till Liverpool i början av den nuvarande säsongen stod det klart att han gjorde det som fjärde alternativ i klubben, och han siktade in sig på en flytt där bland annat hans tidigare klubb Stuttgart ryktades vara intresserade. Men där Karius lönekrav ska ha varit en anledning som skrämde bort klubben. Det var samma visa i vintras, och det blev ingenting då heller. Idag är Loris Karius 28 år och borde snart gå in i sin prime som målvakt. Med ett utgående avtal i sommar så kommer det bli väldigt viktigt att han gör rätt flytt för att få fart på sin karriär igen. Tysken har flera år framför sig, och även om jag inte tror att han kommer stå i en Champions League-final igen, kan han revanschera sig genom att hitta en stabilitet och helt kunna gå vidare från den hemska matchen i slutet på maj 2018. Det var allt för den här videon om Loris Karius karriär och vad som hände efter den där Champions League-finalen 2018. Om ni tyckte om den här videon får ni jättegärna kommentera det och även gilla videon och prenumerera på kanalen om ni inte redan gjort det. För den här typen av video tar ganska lång tid för mig att göra, så att om ni vill se mer så hade ni jättegärna fått kommentera det då. Så tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon, så ses vi i en ny video snart igen. Hejdå!